Välkommen till filmen Kontroll före idrifttagning, där vi kommer att fokusera oss på kontroll av ledares kontinuitet. Och vi kommer alltså att utgå ifrån en central som vi har på bilden här. Och vi kommer alltså att utgå ifrån den och mäta ifrån centralen och till de olika apparaterna och objekterna som vi har i våran miljö. Men en fråga som uppstår är ju, vad menas egentligen med provning av ledarens kontinuitet eller kontinuitetsprovning? Ja, det betyder alltså att man kontrollerar att skyddsledaren verkligen har kontakt hela vägen ifrån elcentralens jordplint som vi ser högst upp till höger, som också kallas för skyddsjordsskena. Och det ska alltså vara kontakta till varje skyddsjordad elapparat eller jordat uttag. Och på den här bilden som vi har framför oss så har vi alltså 3 stycken jordade uttag som vi ska alltså kontrollera att det är jord på dem. Men det är också, det betyder också en sån här, ett sånt här test att man även kontrollerar inkommande PL-ledare eller PN-ledaren att den har kontakt till jord. Och att neutral ledaren eller neutral skenan som finns här uppe inte har kontakt med utgående gruppers skyddsjordsledare. Vi ska också kontrollera att ledande delar som har skyddsutjämnats eller funktionsutjämnats verkligen har kontakt med skyddsjorden i elcentralen. Och vad är det då för objekt som vi pratar om då? Då det är alltså ledande inkommande delar. Och det kan alltså vara till exempel ventilationssystem, armeringsjärn, rörledningar. Och på bilden här så ser vi alltså att vi har 2 stycken rörledningar. Nu när vi kommer göra våra tester så kommer vi alltså använda oss och fokusera oss på 3 stycken instrument som är bra. Alltså Kyoritsu och en Eurotest också och våran Testboy 20. I det här fallet så är det väldigt viktigt när man gör kontinuitetstest att man använder rätt instrument så att man inte tror att man kan använda en vanlig spänningsprovare för de här sakerna. För det går inte, utan det måste vara utvalda instrument. I mitt fall och i ert fall så har vi alltså 3 stycken instrument. Det finns alltså flera instrument än de här också på marknaden. Men vi kommer alltså att fokusera oss på de här 3. En fråga som man kan ställa sig som vi ställde ifrån början är ju alltså den här frågan. Varför ska man göra en kontinuitetstest? Jag förstår att vi ska kolla jorden, kanske man tänker, ute i anläggningen, att den är säker, att det är verkligen jord. Men vad händer om den inte är säker? Varför är det så bra att göra en kontinuitetstest? Vi ska kolla här nu på ett exempel för att vi ska kunna förstå det här lite bättre innan vi lär oss hur man gör provningarna på de här 3 instrumenten som vi har. Här ser vi ju ett exempel som vi känner igen från kontroll för idrifttagning med isolationsmätningen. Men i det här fallet så gestaltar den här alltså, som vi pratade om förut, när det handlar om jord. Om jorden är ansluten till denna apparat eller inte. I det här fallet så ser vi att vi har fått ett problem här nu. Fasen går emot höljet på vår apparat, tvättmaskinen. Och då är allting i sin ordning här nu. Strömmen går alltså via jordkabeln tillbaka utan att personen i fråga får ström genom kroppen. Men hur skulle det nu vara om det här scenariot skulle vara annorlunda? Låt säga att personen i fråga står och tar i den här tvättmaskinen, men maskinen saknar jord. Alltså vi har inte gjort en kontinuitetstest. För ni kommer ihåg som vi nämnde förut. Då är det så att i en kontinuitetstest så skulle man alltså kolla också apparaterna. Att de var anslutna till jord. Ja, vi ska se här nu vad som händer. Om nu inte den här apparaten är
kopplad till jord. Ja, den här personen här, sorgligt nog så står han på ett fuktigt golv här nu. Och just i det här tillfället så har alltså fasen släppt i samma scenario som vi hade innan, det första scenariot där. Och fasen har släppt och den kommer emot höljet, alltså den utsatta delen på den här tvättmaskinen. Och det som händer här nu är att eftersom vi inte hade gjort någon kontinuitetstest på den här tvättmaskinen så kunde vi alltså inte konstatera att den var säker. Och det som händer här nu är att eftersom vi inte hade gjort en kontinuitetstest så händer den här olyckan här nu. Och strömmen går nu via den här personen och genom hans hjärta i värsta fall och ner på golvet där han är jordad. Här ser vi ju ett praktexempel varför det är så viktigt att göra en kontroll för idrifttagning. I det här fallet alltså kontrollera jorden, alltså kontinuitetstest. Vi ska gå vidare här nu och så ska vi se hur gör man kontinuitetstest på så sätt att man gör det på ett säkert sätt. Vi ska se nu med de här tre olika instrumenterna hur man gör. Det vi börjar med först är att vi tar fram våran Eurotest och så kopplar vi in den. Och eftersom vi kommer använda två mätpunkter som vi måste mäta emellan så kopplar vi ihop den blåa och den gröna kabeln tillsammans. Och så sätter vi en klammer på den. Det är alltså tre kablar som vi måste koppla in i apparaten med Eurotesten. Vi sätter på den och så väljer vi singeltest. Och så tar vi och bekräftar det och väljer R-låg där sen. Och så går vi in på den första och väljer den. Då har vi alltså aktiverat funktionen för att kunna göra en kontinuitetstest. Och då gör vi som vi alltid har lärt oss ifrån början. Kontrollera först att den fungerar. Att apparaten fungerar. Och det gör vi genom att vi sätter ihop dem här. Så att det blir alltså kontakt mellan de här två mätsladdarna. Och så aktiverar vi den sen, instrumentet. Och så får vi alltså ett okej att vi har kontakt. Och då vet vi alltså att vi kan använda det här instrumentet. Och vi kollar också genom att inte ha dem kopplade. Så ser vi också att vi får utslag att det blir oändligt. Vi börjar med att vi demonterar kåpan till centralen som sitter med fyra skruvar. Och det här gör vi enbart för att vi vill komma åt neutralskenan, jordskenan och den inkommande neutralkabeln och inkommande jordkabeln. När vi har tagit bort de här fyra skruvarna ifrån centralen och lyft bort kåpan så kan vi börja med att vi demonterar den inkommande neutralen och se till då så att den inte har kontakt med centralen och vi gör likadant med jordkabeln också, den inkommande jordkabeln, vi demonterar den också. Här är det väldigt viktigt att vi tar rätt kablar när vi demonterar att det verkligen är inkommande jord och inkommande neutral. Vi mäter sedan mellan inkommande jord och inkommande neutralkabeln och då ska vi alltså ha kontakt som vi kan se i den här skärmen när vi aktiverar den. Och då har vi alltså gjort rätt. Här ska det finnas alltså kontinuitet mellan de här två ledarna. Vi mäter också emellan inkommande ledande del, alltså rör, och den inkommande jorden. Och då ska vi också ha kontinuitet. Precis som bilden visar här. Det är alltså kontakt. Thank you.
När vi har gjort det så mäter vi också emellan neutralskenan och jordskenan och försäkrar oss att det inte finns någon kontakt alls däremellan. Eftersom det är ett femledarsystem, TNS, så ska det inte finnas någon kontakt mellan de här två skenorna. Och det gör det inte heller. Vi monterar tillbaka neutralkabeln och förvisar oss också om att den sitter bra på plats. Och vi monterar också dit inkommande jorden också till jordskenan. När vi har gjort det här så kan vi börja med nästa övning. Och det är att vi mäter alltså ifrån uttagen, alltså jordplinten på uttagen, till jordskenan. Och då ska vi ha alltså kontinuitet. Då ska vi ha kontakt. Och eftersom vi har 3 stycken uttag så måste vi mäta mellan alla uttagen för att se att vi verkligen har jord, alltså kontinuitet till samtliga jordplintar i uttagen. Och i vårt fall så hade vi bara 3 uttag. Så vi mäter på alla 3 uttagen och gör den här kontrollen. Då ska vi gå vidare med vårt andra testinstrument som vi har i den här filmen. Och det är alltså en testboj, heter den. TB20. Och jämförelse med Euro-testen så är ju den här väldigt billig. Den är mycket billigare än Euro-test. Den är mycket enklare än Euro-test på så sätt att det finns bara en funktion på det här instrumentet jämfört med Euro-testen där det finns många olika tester som man kan göra. Det som är bra med det här instrumentet det är att man kan hänga upp den på väggen som ni ser bak till på ryggen där så finns det alltså en liten funktion som gör att man kan hänga upp den på väggen. Och det underlättar då så att man slipper ha det här till exempel på golvet när man jobbar. Det medföljer också testkablar. Och det som är bra med de här testkablarna det är också att det finns tappar i ändarna av de här testkablarna. Och de här tapparna är väldigt viktiga när man tar bort dem och använder dem. Alltså man kopplar in dem i mätinstrumentet. När man väl tar bort dem så ska man sätta tillbaka de där tapparna. Och varför det? Jo, därför att det är väldigt lätt att det kommer in damm och smuts där som förorsakar att det blir ingen kontakt eller att det blir sämre kontakt mellan mätkabeln eller mätkablarna och mätinstrumentet. Och det här skulle ju förorsaka en väldigt tråkig provning om man säger så. Om man gör en kontinuitetstest och det blir missvisande resultat på grund av en sån här sak. Vi ska försöka koppla in det här nu till instrumentet så vi tar bort de här tapparna. Och det här instrumentet är ju uppbyggt på så sätt att den har både en akustik och en visuell funktion. Vi kommer ju koppla in den här nu på med den visuella delen. Alltså att en lampa lyser när man gör en kontinuitetstest. Den andra är ju akustik, att det låter däremot om man kopplar in. Om man får alltså kontinuitet. Den svarta går alltid in där den svarta ska vara. Och den röda är beroende på vart man sätter den för att få de här funktionerna. Alltså att det ska låta eller att det ska lysa. I mitten är alltså för att få den här lampan att lysa när man har kontakt. De här mätpinnarna är rätt så intressanta också i sitt utförande. Det är att man kan ta bort hattarna på dem. Det underlättar faktiskt i sin provning. Det blir alltså större yta som gör det lättare att kunna mäta. Nu ska vi se ifall det här mätinstrumentet fungerar. Och det är ju någonting som är väldigt självklart alltid när man ska göra ett test. Att man kollar först att instrumentet fungerar. Och det gör den ju. Här ser vi alltså att vi hade kopplat in den
med lampan på. Jag föredrar att ha med akustik. Och vi kontrollerar den funktionen också. Sätter dit den. Så att den sitter på plats. Och sen ska det alltså låta nu om vi har kontinuitet. Och det gör det. Och vi ser en liten grön lampa också som indikerar det. Härligt. Då är vi alltså klara för att kunna börja att mäta eller göra våran kontroll för idrifttagning. Vi har ju tagit bort kåpan sedan förr på centralen, men nu måste vi alltså ta bort igen den inkommande ledande neutralen som vi tar bort. Som vi alltid gör på alla våra mätningar, den första mätningen. Och vi tar bort den inkommande jordkabeln också. Och när vi har gjort det och de har ingen kontakt med centralen alls nu, så gör vi så att vi mäter emellan den inkommande jordkabeln och den inkommande ledande neutralkabeln alltså. Vi tar bort de här hattarna igen här nu då. Och då ska vi alltså ha kontinuitet när vi mäter emellan de här två kablarna. Här ser vi alltså lampan lyser. Och lampan ska alltså lysa där. Vi skulle ju ha med ljud på, va? Så. Så kollar vi nu. Där. Så där, då mäter vi nu emellan de två kablarna. Och där har vi alltså kontakt då. När vi har gjort klart den här övningen, då börjar vi med nästa övning. Och då börjar vi och mäta inkommande ledande delar, alltså våra rör, och emot inkommande jordkabel. Och då ser vi alltså nu när vi mäter här emellan att instrumentet då ger utslag. Alltså vi har kontinuitet. Det är rätt, det ska vi ha här. Sen mäter vi också emellan neutralskenan och jordskenan eftersom det är ett femledarsystem. Och då ska vi inte ha någon kontakt här emellan. Alltså vi ska inte ha någon kontinuitet. Då kan vi börja med att vi sätter fast den inkommande neutralkabeln i jordfelsbrytaren. Och så skruvar vi fast den. Den sitter fast i jordfelsbrytaren. När vi har gjort det så kontrollerar vi också så att kabeln sitter fast. Ja, det gör den. Det verkar sitta fast. Och så gör vi samma sak också på jordkabeln, inkommande jordkabeln. Vi skruvar fast den i jordskenan. Så att den sitter fast där också. Så kan vi börja göra nästa övning. Vår nästa mätövning. Och nästa mätövning som vi ska göra, det är att vi kontrollerar att vi har jord på våra jordbläck, alltså att vi har kontinuitet mellan jordskenan och alla våra vägguttag. Och det har vi ju när vi tittar på mätinstrumentet högst upp. Det låter hela tiden när vi tar på jordskenan, va? Så det betyder alltså att vi har jord, vi har kontinuitet till samtliga uttag. Ja, då ska vi börja med den sista mätningen och det är med det sista instrumentet som vi har. Det sista instrumentet och den heter Kyritsen. Vi kopplar in mätkablarna på den. Och det som är intressant med Kyritsen är att man kan faktiskt se hur mycket batterikapacitet man har kvar. Alltså hur mycket energi ifrån batterierna man har kvar. Genom att man drar den här svarta spaken längst ner till battericheck. Och sätter ihop de här testpinnarna. Och trycker på den orangea knappen. Och då kan man se alltså med den här visaren hur mycket energi eller kraft det finns kvar utav batterierna i mätinstrumentet. Då har vi alltså gjort en check här att mätinstrumentet funkar bra.
Då börjar vi med att ta bort inkommande neutral kabel. Och när vi har tagit bort inkommande neutral kabel så tar vi också bort inkommande jordkabel. Sådär ja. Då kan vi börja med mätningen här nu. Då ställer vi in den på kontinuitetsmätning, vårt instrument som vi har. Och så tar vi den ena mätpinnen, eller klammen om man säger så då, och sätter dem ihop, mätpinnen och klammen, för att se hur instrumentet gestaltar sig när vi trycker på den orangea knappen nu, när det är kontakt. Och då ska det alltså se ut så här. Så här gestaltar det sig alltså den här visaren när vi har kontakt. Alltså kontinuitet. Och när vi inte har någon kontinuitet, alltså ingen kontakt, då ska den här visaren alltså gå längst till höger. Alltså det ska bli ett utslag som blir oändligt. Bra, då kan vi börja med våran mätning här. Vi kopplar in den ena på jorden och den andra på neutralen. Och här ska vi alltså ha kontinuitet. Alltså kontakt. Och det ser vi alltså att vi har här. Här har vi alltså kontakt. Om vi tar bort testpinnen däremot och så trycker vi på knappen, då har vi alltså inte kontakt. Och då går den ju alltså till höger, som vi har konstaterat sedan tidigare. Det är alltid bra att känna till de här instrumenten, hur de fungerar, för att kunna veta vilka övningar man gör. Vi går över till nästa övning och mäter mellan den inkommande ledande delen, alltså våra rör och jordkabeln. Och här ska det också vara kontakt, alltså kontinuitet. Mycket bra. Då går vi vidare och så ska vi mäta mellan våran neutralskena och jordskena, och där ska det inte vara någon kontakt. Det är ju ett TNS-system, alltså femledarsystem, våran central som vi har. Så här ska vi inte ha någon kontakt. Och det har vi inte heller. Vi tar bort pinnarna igen för att kontrollera hur det gestaltar sig när det är ingen kontakt. Och när det är kontakt. Då skruvar vi tillbaka nu neutralkabeln, den inkommande neutralkabeln, på jordfelsbrytaren. Och så ser vi till också när vi har skruvat fast den, att den här kabeln, att den sitter verkligen fast också, så att den inte är lös. I annat fall så kommer vi få fel utslag med våran mätning, våran sista mätning. Och vi skruvar också dit jordkabeln i jordskenan, så att den sitter fast där. Då kan vi alltså påbörja våran sista mätning, och det är alltså att kontrollera uttagen, ifall jordbläcket på våra uttag har jord. Och det gör vi genom att vi alltså kopplar. Det man kan göra är att man trycker in den här orangea knappen som jag visar med ett kvartsvarv, så är den intryckt. Så slipper man slipper man trycka på knappen. Då tar vi den ena testpinnen och så sätter vi in den vid jordbläcket på uttaget 1. Och så mäter vi emot jordkabeln, den inkommande jordkabeln. Och då ska vi alltså ha här kontinuitet. Och det har vi också. I de här övningarna nu som vi har gått igenom här nu med de här tre instrumenten, så har vi alltså lärt oss hur man gör en kontinuitetsmätning. Och ni märker många gånger att
att om man inte riktigt förstår de här instrumenten eller de instrumenten som man jobbar med, så kommer man också få resultat som man inte heller kan bedöma eller förstå sig på. Så därför är det väldigt viktigt att när man jobbar med instrument att man förstår hur de fungerar innan man jobbar med dem. Och att man gör en övning eller en provning som är rätt också. Väldigt viktigt. Jag tackar för mig för den här filmen i alla fall. Och jag hoppas att det ska gå bra för er nu. Så jobba på och träna på kontinuitetsmätningen eller kontinuitetsprovningen. Tack så mycket och så syns vi i nästa film.